den där pumpan. Snälla, hjälp till lite nu då. Vi har ju massor att pynta. Den där då? Men i alla fall den där lilla kanske du kan ta. Skulle du vilja hämta den där gelangen också? Men jättebra. Hämta ut. Men hej på er! Jag och Caldera, vi håller på att pynta lite här i Draklandet. Snart är det spöklovsöppet. Caldera, hur går det? Hittar du? Men jättebra! Och loss! Oh! Hörru du, vad har du på huvudet? Snyggt, nu är du också pyntad. Jag hoppas att ni kommer hit i spöklovet. Vi ses då!